Bill. Andreas har inte fattat de här orden lugnt. Don't find me. Ja, någonstans mitt i det där kunde du ta av 7 avbrut. Ja, jag såg det. Du förstod ju det här fint och ville fortsätta så får du väl det då. Tänk på att vi lägger ut alla kommentarer. Varför flämtar ni så? Maten. Ja. Okej. Det var bra.